Då ska vi fortsätta lösa potensekvationer med komplexa tal, och vi ska se att det inte bara z som kan vara komplext utan även a här kan vara imaginärt då. Minus 27i har vi här. Z3 är lika med minus 27i. Den ekvationen ska vi lösa. Och metoden för detta, det var ju att skriva båda leden i polär form och låta det okända z då vara ett godtyckligt komplext tal på polär form med absolutbelopp r och argument vi. Så då skriver vi om vänsterledet. Då blir det z här upphöjt till 3. Och när vi ska skriva om högerledet i polär form så är ju minus 27i, det är ju ett rent imaginärt tal. Och var ligger det i komplexa talplanet? Jo, långt ner här på den imaginära axeln. Så den vektorn för det imaginära talet, absolutbeloppet, längden på vektorn är positiv 27. Vektorns längd är alltid positiv. Och hur ser argumentet vridningen ut då? Jo, vridningsvinkeln, argumentet måste vara 270. Så i polär form så kommer minus 27i att se ut så här. 27 och sen cosinus 270 plus i sin 270. Och notera detta att oavsett om du har ett negativt tal här, när du skriver ett tal i polär form så är ju r är ju absolutbeloppet, längden på vektorn, och absolutbeloppet är alltid positivt. Då i nästa steg då så är det de Moivres formel i vänsterledet. Absolutbeloppet upphöjs till 3, argumentet multipliceras med 3 och så skriver vi om högerledet. Då kommer nästa steg, och då är det ju att nu har jag både vänsterledet och högerledet skrivet i polär form, och nu kan jag då tänka att absolutbeloppet på vänstersidan måste vara lika stort som absolutbeloppet på högersidan, och argumentet i vänsterledet måste vara lika stort som argumentet i högerledet. Så då får jag två ekvationer. Jag ska dels lösa r upphöjt till 3 är lika med 27. Och då blir ju r 3. Tredje roten ur 27 är 3. Sen ska jag lösa ekvationen 3v är lika med 270 grader. Men här måste jag då komma ihåg då att lägga på perioden. 3v kan även vara 270 plus 1 gånger 360. Och när jag då går vidare och löser den ekvationen, delar överallt med 3, då delar jag ju även med perioden med 3. Och då får jag ju 90 grader här plus 1 gånger 120. Så nu har jag r och jag har v för mitt komplexa tal z. Så nu kan jag börja teckna ner lösningarna. Och då kommer ju den första lösningen z1. Absolutbeloppet är 3 och argumentet
90 tar jag då. Det var den lösningen jag fick när n är 0. Sen följer ju ytterligare en lösning när n är 1. När jag tar 90 plus 120. Absolutbeloppet fortfarande 3. 90 plus 120, då är argumentet 210. Sen kan jag låta n vara 2. Då får jag en tredje lösning. Och då är ju r fortfarande 3. Och nu blir argumentet 90 plus 2 gånger 120. Det blir 330. Och nu blir det inte fler lösningar. Och det kan jag ju se dels för att det var z upphöjt till 3. Det ska bli 3 lösningar. Och jag kan också se det att nästa gång om jag låter n vara 3, då kommer jag ju över 360 grader och kommer tillbaka till den lösningen. Så här är jag klar med mina lösningar. Och nu kan jag ju dels skriva dem på rektangulär form ifall jag vill, om det står i uppgiften att jag ska göra det. Och det kan vi göra, men jag tycker att vi ritar först, för det är mest spännande tycker jag. Denna gång då, eftersom absolutbeloppet är 3 för alla de här talen, de här vektorerna, så kommer de att ligga på en cirkel med radien 3. Och det första talet z1, det har ett argument på 90. Så radien var 3 här, men vår första vektor kommer att ligga här. Och det är z1. Vår andra lösning, vår andra vektor, har argumentet 210. Så den kommer att ligga här då. Någonting. Här ligger z2. Den sista lösningen, den sista vektorn som ligger på cirkeln, den har argumentet 330. Så den kommer att ligga där någonting. Så här hamnar våra lösningar igen. Perfekt symmetriskt på en cirkel med radien 3. Absolutbeloppet. Och det vi kan notera med nu som vi inte gjorde i förra exemplet, det är ju att de här lösningarna, om jag drar linjer här nu mellan z1 och z2, mellan z2 och z3 och mellan tillbaka till z1 här, då kommer detta att bli en perfekt regelbunden liksidig triangel. Och så här kommer det alltid att bli. Hade det varit en z upphöjt till 4 ekvation och du hade fått 4 lösningar, så hade det blivit en perfekt regelbunden fyrhörning. Hade du haft z upphöjt till 5, så hade det blivit 5 lösningar som hade legat på den här cirkeln. Och hade du ritat ut, så hade du fått en perfekt femhörning, regelbunden. Och centrum ligger alltid i origo. Och här har vi detta också som en liten regel med en lite noggrannare figur. Rötterna till ekvationen z upphöjt till n ligger alltid på hörnen i en regelbunden n-hörning. Nu hade vi z upphöjt till 3, då blev det en 3-hörning.
Innan vi släpper denna uppgiften så kan vi väl också gå över i rektangulär form. De här 3 lösningarna. Då har vi först cosinus för 90 grader, det är 0. Sinus för 90 grader, det är i. Och 3 gånger 1i blir 3i. Och det är ju den lösningen här. Har vi sen här cosinus för 210 grader. Ja, det hittar ni ju inte på formarbladet, utan då får ni kanske tänka att cosinus 210 det är samma som cosinus för 150. Och plockar ni fram det så får ni minus 3/2 genom 2. Sinus för 210, ja det måste vara samma värde som sinus 150 fast negativt, så det blir minus 1/2. Och sen multiplicerar ni in 3, då får vi minus 3 roten ur 3/2 minus 3/2 i. Och den sista 330, då kan jag göra motsvarande att cosinus samma som cosinus för 30 och det är roten ur 3 genom 2. Sinus för 330 samma som sinus för 30 fast negativt, så minus 1/2. Multiplicera in 3 så får ni. Så då har jag även alla 3 lösningarna på rektangulär form. Det kommer ett klipp till faktiskt med ytterligare en sån här ekvation.